allas olika hudfärger. Jo, det beror på någonting som hände för väldigt, väldigt länge sedan. Högt över den mörka natthimlen, på en plats som strålade av ljus, bodde Niamh, himlagud. Inuti Niamh, där bodde några andevarelser. Niamh tyckte om att tillverka olika saker. Och en dag bestämde han sig för att han skulle göra något särskilt fint. Ljuset flödade ner genom hålet och spred ut sig över jorden nedanför. Och det hålet, det är den runda solen som än idag lyser när Niamh har luckan öppen. Oh!
till med bekymmer med dina listiga idéer. Och efter det så gör vi upp en stor eld och bakar dem över elden. Klappar ni till allihopa då? Gräva, idéera, göra flera, samla mera ved. Är ni med? Gräva, idéera, göra flera, samla mera ved. En gång till. Gräva, idéera, göra flera, samla mera ved. Den brinner i tusen kransar. Ja, men nu måste de ju vara färdiga. Låt oss se efter. Och när figurerna hade svalnat, då tog hon fram dem. Några var blekvita. Och några var rosavita. Gräddgulvita. Alla var lite olika. Åh, de är verkligen vackra, sa Jaluda. Nu gör vi några till. Och den här gången så ska jag låta dem baka mycket, mycket längre. Och så får vi se vad som händer. Den här gången var några alldeles svarta. Några var djupt mörkbruna. Och några var rödbruna. Alla var lite olika. Aldrig mera vara ensam.